Snyggt. Hej allihopa. Det blir en snabb uppdatering idag. Jag avslutade i måndags en giveaway. Jag kunde inte redovisa vem som vann för under veckan. Men nu kommer jag avslöja vem som vann. En liten härva. Eller två härvor är det. Det är 250 grammare. Sockar. Jag ska inte visa vilken färg jag håller i handen, för det kommer nog avslöja vem det är som vinner. Jag tog alla namnen, satte nummer på dem och sen fanns en hemsida där man kunde lägga in nummer och så dra det som en liten lottskål. Och då fick jag upp nummer 3. Då skrev jag upp allting här. Och då var det en person. Så, klart var en person. Hallå. Som hade skrivit på min YouTube-kanal. Och som önskade sig en vejdefärgad. Lite vejdefärgad knyte. Och namnet var Lina Ottermark. Så grattis Lina. Jag kommer skicka de här till dig. Du får gärna kontakta mig. Jag kunde inte hitta hur jag skulle skicka till dig via, eftersom att du skickade till mig via YouTube-kanalen. Så får du jättehöra av det till mig. Du kan skriva ett direktmeddelande till mig här. Alternativt att om du har Instagram så får du gärna lägga till mig Marigold Diary. Så kan vi skicka ett litet DM till varandra så. Så ska du få detta hemskickat. Jag kan skicka det i ett paket som är spårbart. Det är viktigt att det kommer fram. Ta-da! Då var det färdigt för dagen. Varför? Jag får ju visa lite mer hur färgerna blev. Alltså jag tycker det är så häftigt. Jag har mer vejdeväxter ute i trädgården. Och jag funderar på, för jag sa senast i förra avsnittet att jag ska inte göra det mer, men ärligt talat, det finns så pass mycket blad där ute så jag funderar på att ändå ge det en chans faktiskt. Så kan vi kolla här. Bra content. Jag nyser här. Men sånt i livet. Jag kan säga att jag har ingenting klart. Jag har påbörjat massa. Jag är spirad just nu samtidigt som jag är sjukt trött. För jag ska visa vad jag har gjort. Jag ska ha kalas imorgon. Imorgon är det lördag. Våran äldsta dotter har fyllt 4. Och jag har ett rum här som inte sett så roligt ut på ett tag. Så idag så har jag målat. Det är som ni ser bättre. Ett berg. Och de har en ribbstol, barnen här. För att få ut all överskottsenergi. Och så även målat berg här. Och målat alla väggar. Gud vad roligt va? Titta där. Det är där jag ska hänga upp här nu. Så det var det jag gjort idag. Och så kom jag på det. Ja, innan jag ska hämta mina småttingar idag. Så vill jag gärna gjort detta innan helgen. För innan helgen kom jag ju inte hinner spela in någonting. Så jag passar på när jag har drivet idag. För jag vet att jag kommer att ligga helt förstörd i några dagar efter det här. Jag kan säga att de andra växtfärgade garnerna. Alltså jag gör ju detta för att det är roligt. Sen om jag gör någonting med alla garnerna. Det vet jag inte riktigt om jag kommer göra. Jag funderar ändå på att kanske har fler giveaways. Vad tycker ni om det? Eller ska jag sälja dem? Det ligger mycket arbete i det. Men jag gillar resultatet. Men jag älskar processen i till att komma till resultatet. Ja, det är inte det roligaste för mig att sätta mig med det sen och sticka upp någonting. Det gillar jag nästan roligare. Då tycker jag det är nästan roligare när jag älskar att sticka. Det är inte det som är problemet. Men det blir nästan roligare när jag tar någon annans garn. Eller det är ju mest själva mönstret som jag är ute efter. Om jag ser ett mönster så
är det det jag tycker är kul att börja, alltså starta en stickning. Men det låter jättekonstigt, men det är två separata saker lite grann. Min färgning av garn och stickningen. På något sätt hör inte de ihop. Jag vet inte varför. Dock så har jag faktiskt färgat. Jag gick med i en teststickning. Jag ska inte avslöja för mycket. Jag ska visa mer. Framförallt på Instagram. Men även nästa vad heter det? Avsnitt. Så kommer ni ju se mer. Men jag kan säga att jag behövde 200 gram. Jag hade exakt det hemma av ett sockgarns storlek. Och det är just det jag kunde få teststicka i. Och då ska vi se om ni ser det här på ett bra sätt. Ni ser det ganska bra i alla fall. Det är en grön sockgarn. Jag har påbörjat lite här. Här är en hals. Du ser att den halsen är lite liten för mig. Så att det är någonting till ett barn. Så långt kan jag säga. Så det här är första gången andra gången ska jag säga, som jag faktiskt har färgat någonting inför en stickning. Det är en annan femma. Då har jag ändå färgat för ett syfte. När jag färgar för skojs skull, då är det bara processen jag gillar är rolig. Nu var inte processen det som var roligt i sig, utan det var ju resultatet för att jag skulle kunna sätta det på stickorna. Är det någon som hänger med mig där? Sen är jag i full gång med min Luna sweater. Jag har kommit en bit, jag ska strax ta av för ärmarna. Jag har använt Solo Alpaca. Och det är ju såklart Anna Dandelion som har designat den här. Den är ju på en call nu. Så att om ni har missat det så finns callen på Facebook. Då är det Luna Pod Call. Pod Call Luna. Sök. Ni hittar det, jag lovar. Och sen ska vi se om många kan gissa. Är det någon som ser vad det här är? Det här är en riddartröja. Eller ska bli, det är ju inte det. Det ska bli en riddartröja såklart. Till min man. Jag har ju redan en sån här i en brandorange färg. Min man bad mig faktiskt om att han ville ha en blå. Så jag köpte hem garn. Och detta är Let Loopy. Istex Let Loopy garn. Såklart. Och jag köpte hem lite garn för att han skulle prova bara hur färgkombinationen ser ut. Så att jag kan säga att den här blåa, det är ett nystan. Bara för att ge ett hum om hur mycket det går åt den då. Och detta är storlek medium. När jag tog stickstorlek 4,5. Så det blir lite större stickfasthet än vad jag gjorde på den andra. På den orange har jag väldigt tät stickfasthet. För jag hittade inte mina 4,5, så tog jag 3,5. Jag gjorde den medium, sitter skittajt. Fast man kan ju blocka. Jag har blockat ut den en del. Men jag tänker ändå på att jag blockade ut den förra jag hade. Så Let Loopy, jag tycker inte den. Den är inte så lätt att blocka ut. Vissa garner tycker jag nästan. Du kan dra ut en tröja och den kan bli gigantisk. Men den här är lite stummare. Så var noggranna med stickfastheten på den. Gud vad snabbt jag pratar, va? Eller hur? Men det är bara för att ni ska orka lyssna på mig. Jag har sagt nog det tidigare, att jag letar ju efter bra garnbaser att färga i. Jag vill helst att det ska vara svenskproducerat. Helst. Men för att komma dit till svenskproducerat så är det så mycket pengar i det, så att jag är inte riktigt där än där jag kan ha 100% till svenskt. Däremot så hittade jag garn som är
Jag hittade en garnbutik, eller det är egentligen en webbshop, men de har ett lager som man själv kan gå in och själv ha lite självservice, om man säger så, som i Garntofta i Mårdaklev, som ligger några mil härifrån. Jag tog en biltur dit för att jag hade ringt först och frågat om de hade svenskproducerat garn. Ja, men det hade ju de. Men jag kom dit och det visade sig att det var det ju inte. Det var nyzeeländskt framförallt, och sen var det Turkiet. Jag tror det är ganska vanligt med sådana garnbaser. Men med det sagt, så ull är fortfarande bättre än polyester. Men jag hittade ju en sorts ull. Det här är helt naturlig ull. Och den sticks knappt. Den är ju strävare än vad en merinoull är. Absolut. Och är du superkänslig så kanske du har tyckt också. Men jag är ganska känslig och den här upplever inte jag att den sticks. Men här fattar jag det som att det här var något. Det produceras i, var det Turkiet? Men den spins här i Sverige. Så en del av produktionen görs här. Vilket kände jag att okej, okay, jag har åkt ända hit ut. Jag köper de här. För att jag kan beställa dem också via en hantverksbutik vi har här i Sennunga. Så att jag kan få hem det fraktfritt också om jag vill ha mer av det här. Så vi får se. De här två ska ju vara helt naturliga som de är. Men den här ska jag testa. Det är 100% ull. Det är ingen superwash, ingenting. Så all 100% all natural undyed wool, shepherd's own. Ja, såklart. Den är ju baklängesfel. Så där är jag nu. Och vill ni kolla på de andra saker som jag har igång, så kan ni titta på mitt förra klipp. Så ser ni vad jag mer har igång. Detta är det som jag är liksom håller på med, eller aktivt håller på med just nu. Sen har jag andra saker som är med i förra avsnittet som är lite mer, jag hade börjat med, men det ligger lite på paus nu. Inte för att jag inte tycker om det, utan för att jag, de här saker jag visar innan nu prioriteras lite mer. För att den ena är en karl, den andra är en teststickning och den andra är liksom typ beställd av min man. Och då känner jag att då behöver det bli klart. Det börjar bli rätt kallt. Så, och han är ute väldigt mycket. Så jag tror han skulle uppskatta om det blir klar i tid. Men det viktigaste med det här avsnittet är ju såklart den här. Ska jag sniffa på den nu? Du får gärna höra av dig. Nu. Lina Ottmark. Du får höra av dig till mig så att vi kommer i kontakt. Och så får du dina videgarner. Skicka den till dig. Glöm inte det. Ni hittar ju mig på Marigold Diary på Instagram. Jag heter detsamma på Ravelry. Glöm inte att gilla eller kommentera och i det här klippet, och börja gärna följa mig också. För jag har inte alls många följare, men ni som är här och tittar, ni betyder hur mycket som helst. Det spelar ingen roll om ni hade varit två, eller om ni är 2000. Det är fortfarande någon som tycker att det är intressant att lyssna på det jag säger. Ni får ha en underbar dag och en underbar helg, så ses vi. Puss och kram!